Hej! Nu ska vi titta på en ny definition av sinus och cosinus. Jag vet inte om det kommer bli en ny definition av tangens, sen kommer det nog bli likadan. Jag ska försöka motivera att den här nya definitionen stämmer överens med den gamla för de gamla vinklarna. Så för den gamla definitionen kommer bli likadan, men den nya definitionen kommer utvidga definitionsmängden. Så istället för att det är 0 till 90 grader så kommer vi kunna vara på vilka vinklar som helst. Det är lite själva grejen med det. Vi kommer sen gå in på ekvationslösning och motivering till varför ekvationerna ser ut så här. Vi kommer ta upp begreppet injektiv funktion igen. Och på trean så har vi en ny enhet för vinkelfält. Och det är radian. Och det är S-enheten för vinkelfält. Och vi kommer visa sen bland annat varför den är check. Och det kommer vi in på mer sen när man ska derivera sinus och cosinus och sånt. I synnerhet då blir det en check. Och sen behöver vi också det för att kunna skriva in dem på miniräknarna. Så blir det fel där man ska rita grafer om vi inte skriver det i radian. Eller det är mycket, mycket svårare att rita det rätt. Så vi ska se till att rita det rätt och vi ska se till att använda begreppet radian. Så blir allting som det ska. Nu då börjar vi med ettan här då. Ny definition av sinus och cosinus. Och då finns det ett begrepp som heter enhetscirkel. Och det är en enhetscirkel för att radien på den är 1 och vi kan placera den i ett koordinatsystem. Så vi drar upp så här och så sätter vi att den är 1 och 1. Minus 1, minus 1. Och så ska jag försöka rita en cirkel till detta nu då. Vi ser hur det går. Ja, men det var inte så dumt. Sådär va. Det är en cirkel med radien 1 och så har vi här origo, en mittpunkt. Vi drar en vektor från origo ut till enhetscirkeln. Och den har ju längden 1, för vi har ju sagt att cirkeln ska ha radie 1. Och då har den ju det överallt. Så tittar vi på en vinkel V här. V. Så drar vi strecken hit. Och då är den här 90 grader. Om vi nu tittar på den punkten som är här ute. Vi kan kalla den punkten för P. Den punkten skrivs ju i kartesiska koordinater så här. Oj, det ska inte vara X upp, det ska vara Y. Kartesiska koordinater, det vi kallar så här X och Y va? X här. Det blir ju bara punkten X, Y. Men vi kan uttrycka den här punkten med hjälp av ett slags koordinatbyte. Det går att beskriva den här punkten i termer av vinklar istället för i termer av X och Y. Och då tänker man alltid vinkeln från X-axeln. Och så rör vi oss uppåt hit och det här kallar vi positiv riktning. Positiv riktning är alltså mitt emot klockan. Om vi tittar klockan här så ser vi vilket håll den går va? Och det kallar vi att klockan snurrar i negativ riktning. Så i positiv riktning är åt det hållet. Och samma sätt fungerar det i matematiken då. Eller ja, det är matematiker som kallar det här positiv riktning. Så där har vi en positiv vinkel V. Och så tänker vi här nu, ja, vad var den gamla definitionen av sinus nu va? Ja, ser vi att den längden som är här uppe, det är ju Y va? Den biten som är här nere, det är vår X. Och den gamla definitionen av sinus sa ju att sinus av vinkeln V, den är lika med Y genom 1. För den är motstående genom hypotenusan. Och Y genom 1 är bara samma sak som Y. Och den gamla definitionen av cosinus V, den var ju närliggande genom hypotenusan. Titta på den vinkeln V, närliggande är ju X och hypotenusan är 1. Så cosinus av V är x genom 1 och det är ju samma sak som x. För att när vi delar med 1 så händer ju ingenting. Vad bra. Så istället för y så kan vi skriva sinus V och istället för x så kan vi skriva cosinus V. Så den här punkten kan vi uttrycka så här istället. Istället för x skriver vi cosinus av V, sinus av V. Så att alla punkter på den här enhetscirkeln nu kan vi uttrycka med sinus och cosinus istället. Och då har vi ett nytt sätt att definiera sinus och cosinus. Och så länge vi befinner oss i den här första kvadranten, mellan 0 till 90 grader, då märker vi att då blir det exakt samma sak. När vi kommer hit bort och vi snurrar runt, vi kan snurra bakåt flera varv, vi kan snurra framåt flera varv. Så rör sig den här punkten runt enhetscirkeln. Vi kan gå i många varv vi vill hit bort. Va? Vi kan gå neråt också, kan vi ha negativa vinklar om vi flyttar så istället. Det finns fler möjligheter här nu med en sån här definition. Men nu har vi i alla fall visat att i första kvadranten så är det samma som den vanliga definitionen. Och den vanliga definitionen gäller ju från 0 grader upp till 90 grader. Och det är ju bra. En ny definition ska ju i alla fall överensstämma med den gamla.
även om vi vill utöka den på ett sätt eller hitta ett fiffigare sätt och få med större definitionsmängd. Så med hjälp av den här definitionen så har vi nu en större definitionsmängd för vinklarna till sinus och cosinus. Och precis som tidigare så kommer ju tangens av v kommer vara sinus av v genom cosinus av v. Precis som tidigare, inget nytt här. Och det var den nya definitionen av sinus och cosinus. Den får vi till punkten på enhetscirkeln. Så om vi tittar på den här punkten här borta så drar vi en ortsvektor dit bort. Då får vi en annan vinkel här. Den vinkeln kommer ju att vara så där stor. Och värdet på sinus är alltid höjden här, va? Så den biten vi ser där borta, jag ritar en pil, det är sinus. Och så kallar vi det här V1. Sinus av V1. Och den biten på x-axeln här. Den här biten. Ritar vi en pil här. Det är cosinus av V1. Och här ser vi att här borta så måste ju sinus vara negativt. För sinus var ju y-värdet om vi läser ut här. Ett negativt y-värde där, va? Och cosinus här är också negativt, för cosinus är ju värdet på x-axeln. Och då ser vi att om vi fortsätter här och så snurrar vi så och så kommer vi hit bort, va? Då ser vi att här har vi ett negativt x-värde. Och för den här så här stor vinkel som hit bort så är ju x nästan minus 1. Minus 1 har vi här ute. Så här har vi nästan minus 1 då. Och det är den cosinus, för det är upp dit läser vi av där. Hit, va? Så längden av den där är vi cosinus. Så man kan hela tiden tänka att, precis som vi ser här, va? Cosinus har vi x-värdet. Och sinus har vi y-värdet. Och det är en ny definition för sinus och cosinus. Man kommer behöva öva lite på enhetscirkeln för att få de här begreppen att falla ihop så. Men det finns jättebra uppgifter i boken, så tycker jag. Nu ska vi titta på ekvationslösning och lite motivering till varför de här ekvationslösningarna ser ut som de gör. När vi löser ekvationer så vill jag inte att vi ska använda enhetscirkeln för mycket, för det blir väldigt kladdigt och kluddigt och väldigt svårt att hitta ett generellt sätt att göra det på. Utan jag ska visa, eller jag ska försöka motivera till alla lösningar. Jag ska visa ett sätt hur man hittar alla lösningar. Och jag ska försöka motivera till alla lösningar. Jag kommer inte kunna bevisa att det är alla lösningar vi får, men jag kan säga att det är alla lösningar. Och så kan jag med hjälp av enhetscirkeln försöka motivera varför så är fallet då. Men inget bevis. Däremot kommer vi få en fullständig formel för hur vi kan lösa våra trigonometriska ekvationer. Nu när vi har en ny definition. När vi har en större definitionsmängd. För tänk nu här. Nu får v. V får vara vilket tal som helst. Så då ser vi att vinkeln v kan tillhöra alla reella tal. Så vinkeln v kan vara negativ. Den kan vara positiv. Den kan vara upp mot oändligheten. Vi kan snurra oändligt många varv framåt. Vi kan också gå negativt oändligt många varv åt det hållet. Så det finns... ja, det är lite vitsen med det. Nu då gör vi ekvationslösning nu. Ingen tid att förlora. Och vad vi alltid vill ta oss till. Vi vill alltid komma... Vi vill... Nå... basfall. Kan vi kalla det. Och vad menar jag med det? Jo, vi vill komma till en ekvation som ser ut någonting sånt här. Sinus v är lika med a. Eller cosinus v är lika med a. Eller tangens v är lika med a. Något sånt här vill vi komma till. För när vi kommer hit, då vet vi hur vi ska göra. Och jag tänkte visa nu hur de här fungerar. Hur vi får lösningarna till de här. Och motivera de lösningarna med hjälp av enhetscirkeln sen. Vi börjar med ettan. Om sinus och v är lika med a. Och så säger vi att v får vara vilket tal som helst. Det betyder att v tillhör mängden av alla reella tal. Eller v är medlem i alla reella tal. Den får vara vilket tal som helst. Det gäller det för alla de här. Den också. Då gäller så här. Att om sinus av v är lika med a. Då kommer v vara lika med... arcsin av a plus 360 grader gånger n. Och så måste vi lägga till att n är ett godtyckligt heltal.
Ha, vad fan betyder detta nu då? Jag har ju lagt till något annat konstigt här då. Ja, vi ska försöka motivera det med en liten enhetscirkel här så. Ska vi se här. Ritar vi något sånt bara. Vi kan tänka oss att vi har en vinkel V här. Och så har vi en punkt här ute. 360 gånger vilket heltal som helst. Det betyder att vi går hit ut. Och så får vi en lösning. Och så snurrar vi ett helt varv framåt. Då får vi ju samma svar. Snurrar vi ett till helt varv. Samma svar. Till helt varv. Vi kan gå tillbaka hur många varv vi vill också. Vi kan gå tillbaka så här hur många varv som helst då. Och det är det där heltalet N säger. Därför måste den vara ett heltal. Så hur många varv vi än snurrar fram och tillbaka så får vi samma lösning. Så då måste vi lägga till den här. Och det här kallar vi perioden. Och det är för att sinus har en period på 360 grader. Snurrar vi ett helt varv så får vi samma svar på sinus. Snurrar vi ett helt varv bakåt, eller flera hela varv bakåt, så får vi också samma svar. För vi får ju samma y-värde här oavsett. Och sinus är ju y-värdet av den punkten. Det vill säga längden av den sträckan är samma som y-värdet av punkten. Så att här har vi perioden. Perioden beskriver vi hela varv. Men vi behöver faktiskt en till grej för att få alla lösningar. Det här kommer inte ge oss alla lösningar. För om vi tittar här. Jag får en ny enhetscirkel för den så kladdig va. Om vi tittar här borta. Här har vi ju ett y-värde. Men vi får ju samma y-värde här borta. Den sträckan som är här. Det är ju sinus i y-värdet. Den är ju lika lång som den som är här. Nu är det inte lite dåligt ritad cirkel. De här trianglarna ska vara lika stora. Men skitsamma. Vi ser höjden här. Så här har vi samma y-värde som vi har här. Det här är inte, vi har fler lösningar att tänka på va. Nu blir det lite krångligt då. Fast det är inte jävla krångligt. För jag vill inte att man ska använda enhetscirkeln varje gång. Men vad jag vill att du ska tänka i alla fall. Om det där är vinkeln V. Då kommer den här vinkeln ut hit. Den vinkeln där. Nu blir det så lite ritat. Den kommer vara 180 grader minus V. Så. Ha. Vad menar Kristoffer nu då? Ljuger han här? Vad fan tänker han? Ska vi se här. Nu ritar jag bara den första halvan här för jag orkar inte rita hela. Så ser vi här har vi vinkel V. V. Och. Där har vi faktiskt också vinkeln V. Men vi mäter ju aldrig från den negativa x-axeln. Nu ska de ska försöka vara samma höjd här då. Men vi mäter ju aldrig från den utan alla vinklar mäter vi ju alltid från den här. Från den positiva x-axeln. Vi mäter alltid vinklar därifrån. Och så i positiv riktning åt det hållet. Så det vi egentligen vill titta på är ju den där vinkeln. Ja, hur stor är den vinkeln då? Jo, då kan man tänka. Först går vi 180 grader bort. Då hamnar vi här nere. Nu har vi gått 180 grader. Sen ska vi gå tillbaka vinkeln V. Så vi kan, man kan typ se den här som. Om vi tänker oss i rätt riktning så kan vi se den som minus V. Så att hela den här vinkeln. Den är 180 grader minus vinkeln V. Vi går bort 180 och sen går vi tillbaka vinkeln V. Då hamnar vi här ute. Så det betyder att det här är bara den första vinkeln på lösningen här. Svar nummer två. Det kommer vara 180 grader minus arcsinus av A. Och så plus den perioden också. Skriver ner den där. Där har vi lösningarna till sinus. Och jag har ju bara, det här är ju inget bevis va? Utan det är bara en liten motivering så att man känner, ja men det känns bra. Så här borde det vara. Jag vill inte att vi ska använda de här hela tiden. Det kommer bli jättekrångligt att hålla på och lösa. Så att, sitt inte och pilla med dem. Utan här, kom ihåg de här bara. Ska väl bli så kladdigt här nu så jag skriver upp det igen här. Så vi får mer plats här. Alltså. Om sinus av V är lika med A. Så är det ekvivalent med att vinkel 1 är lika med arcsinus av A plus 360 grader N. Och vinkel 2 är lika med 180 grader minus arcsinus av A plus 360 grader N. Det här är alla lösningar. Just det, så måste vi lägga till också att n är ett godtyckligt heltal. Det betyder att n tillhör mängden av alla heltal. Det här är alla lösningar. Jag kan inte bevisa att det är alla lösningar, det går säkert att göra. Men jag vet att det är det. Så att, ja, det är bara det jag kan göra. Men jag kan motivera det lite mer, men det är inget bevis va. Men vi kan motivera att det är alla lösningar. Så det här är bra att hålla koll på.
Men här måste vi nog kunna utan till, tror jag. Annars blir det, kommer det bli svårt att lösa ekvationer med den här. Så här har vi alla lösningar om vi har en ekvation med sinus då. Hur blir det med cosinus då? Ska vi titta här. Så ser vi att cosinus av v, den är faktiskt lite enklare. Här man har mer att hålla koll på när det handlar om sinus. Så cosinus är lite enklare. Vi ser att cosinus är lika med a. Då får vi alla lösningar. I vinkeln v är lika med plus minus arc cosinus av a plus 360 grader gånger n. Och så ser vi att n tillhör mängden av alla heltal. I så här fetstilt stort z. Man kan fylla i om man vill. Det snyggar ut. Ja, skitsamma. Det här har vi, här har vi alla lösningar till cosinus i alla fall. Alla lösningar. Vi ska försöka motivera den här. Var kommer den här plus minus ifrån? Den där 360, den tror jag är ganska lätt att motivera. För att om vi går ett helt varv på enhetscirkeln så hamnar vi på samma punkt där vi var, va? Om vi hamnar på samma punkt då måste vi ha samma värde på vinkeln, va? Så den är nu ganska lätt att motivera. Men den där plus minus, var kommer den ifrån? Påminner lite om så här uppe till två ekvationer. Roten ur måste vi ju plus minus. Och när vi har arkosinus så måste vi också göra plus minus. Så det är samma som roten ur. Den här glömmer ju många vid roten ur. Men om någon anledning kommer de flesta ihåg när vi har arkos. Ska vi titta här då. På en enhetscirkel. Så här. Och så tar vi den här vinkeln V. V. Och så tar vi minus vinkel V. Vi går ner hit bort. Tittar vi här borta. Det här är ju minus V, va? För att vi kom ju fram till att det där var positiv riktning. Och det här var negativ riktning. Det är ju något vi matematiker har bestämt. Att så räknar vi. Så positiv riktning åt det hållet. Och negativ riktning är ditåt. Så det här måste vara minus V. Men vi ser att de här har ju samma x-värde. Det är ju lika långt därifrån till dit. Så då måste cosinus av V. Cosinus av V. Är exakt samma sak som cosinus av minus V. Det här är ju inget bevis heller. Men det är, vi kan väl övertyga oss om att det stämmer i alla fall. Och därför blir det här alla lösningar till cosinus. Jag kan som sagt inte bevisa att det är alla lösningar. Men jag vet att det är alla lösningar. Jag har nog... Jag vet inte ens om jag kan göra det överhuvudtaget. Jag har inte tänkt göra det här nu i alla fall. I vilket fall blir det säkert för svårt. Så jag kommer inte göra det. Även om jag hade kunnat. Men nu kan jag nog inte det. Men det här är alla lösningar till sinus. Och det är alla lösningar till cosinus. Och tangens blir faktiskt ännu lättare. Den är lite svår att motivera med enhetscirkeln. För tangens är lite svår att rita upp på enhetscirkeln. Det går att rita upp tangens med en cirkel. Men det blir mer krångligt än vad vi behöver göra det. Däremot... Om vi vet allt om sinus och vet allt om cosinus så vet vi egentligen allt om tangens. Eftersom vi vet att tangens är lika med sinus genom cosinus. Eftersom det här gäller. Så om vi vet allt om sinus och cosinus så vet vi ju egentligen allt om tangens. Det kan vara bra att ha koll på det. Så därför behöver vi främst fokusera på sinus och cosinus. Lär vi oss väldigt mycket om de här två så vet vi ju väldigt mycket om den också. Men det betyder inte att vi inte ska veta hur man löser så här tangensekvationer. Utan det ska vi visa här nu. Då säger vi att tangens av v är lika med a. Då är v lika med arctan a plus 180 grader gånger n. Och det här är också alla lösningar. Så. Den har bara en period på 180 grader. Det går att visa det i meningscirkeln, men det blir jättebökigt. Det är bättre att bara komma ihåg det här så att vi har den biten där. Och nu när vi löser våra ekvationer så vill vi någon mening alltid ta oss till de här basfallen. Det här kallar vi fall nummer 3. Va? Och den här biten kallar vi fall nummer 2. Och den här kallar vi fall nummer 1. Vi vill alltid ta oss till att vi får en ekvation som ser ut så. Eller så. Eller så. För om vi kan ta oss hit, då vet vi vad alla lösningar är. Så det är liksom hela grejen. Ska vi se här. Vad hade vi skrivit här från början? Radian ska vi ha också. Den har vi inte gjort än. Så vi får sitta och pilla med den med. Vi ser om man kan baksidan där. Ja, S-enheten för vinkelfält här. Vad är då en radian? Och vad är då... Varför använder vi radian? Och nu ska jag bara... Nu ritar jag upp en cirkel här bara. Nej, jag ritar upp en enhetscirkel. Det brukar bli fiffigare.
Men jag orkar inte rita axlar nu. Så tittar vi på den. Vi säger att den här har, enhetscirkeln har ju radien 1, va? 1. Så hela den här cirkeln har radien 1. Innan när vi har mätt vinklar säger att vi vill mäta vinkeln här emellan. Den här vinkeln. Så. Hur har vi gjort då? Då har vi använt något som heter grader bara. Det är liksom hur stort den här är. Men det finns ett fiffigare och smartare sätt att mäta vinklar på. Vi kommer mäta längden av den här cirkelbågen. Så hur lång den här är kommer istället vara ett nytt sätt att beskriva den här vinkeln. Så det är hela idén då. Så att istället för att bara ha något godtyckligt, random, påhittat tal för en vinkel, så kommer vi istället se, mäta längden av den här cirkelbågen. Och hur mäter man längd av en cirkelbåge egentligen? Ja, men vi kan ju börja med att titta på, vad är omkretsen? Omkretsen. På en cirkel. Jo, om vi kommer ihåg arean av en cirkel så kan vi derivera arean och hitta omkretsen. Men det är lite overkill nu, så vi kan bara titta i formelsamlingen helt enkelt. Så ser vi att den är 2 pi r. Här är omkrets. Omkretsen är 2 pi r. Och r var ju 1, va? Så omkretsen för hela cirkeln, en sån här hel cirkel, då måste ju omkretsen vara 2 pi gånger 1. Som är lika med 2 pi. Så om vi går härifrån och så vandrar vi hela vägen runt, hela omkretsen går vi, då är längden av den här biten i 2 pi. För att radien var ju 1, va? Vi har ritat en enhetscirkel, det är ju 1 överallt här. 1. Så att härifrån och hela vägen tillbaks dit, det är 2 pi. Alltså 2 pi är lika med, jag måste skriva enheter. 2 pi rad, det här är radianer. Mätetalet, enheten, är lika med 360 grader och enheten. Så 2 pi radianer är lika med 360 grader. Ibland kan vi skriva det lite så här bara. 2 pi lika med 360. Egentligen ska man ha med enheter där, för det ser fult ut. 2 pi är inte samma som 360. Men om vi tittar på enheter så blir det så. Men man orkar inte skriva ut enheter alltid. Och då måste ju pi vara lika med 180 grader. Och då måste ju pi genom 2 vara lika med 90 grader. Pi genom 4 är lika med 45 grader. Sen kan vi försöka hitta de här vinklarna själv. Och nu kan det vara käckt att använda enhetscirkeln igen då. Vi ser om vi kan illustrera någonting här. Vi tittar den här vinkeln. Den är pi halva. Och hela den vinkeln ut hit. Hela vägen bort hit bort. Den är ju pi. För det är ett halvt varv kommer vara pi. Och om vi istället tittar på den här vinkeln. Här ute. Så är den pi fjärdedelar. Och det finns massa sådana olika vinklar som är kända. 60 grader, 30 grader och sånt. De kan vi skriva ut. För om vi vet den här biten, va? Då kan vi ju räkna ut de andra. Vad händer om vi delar den på 3? Pi genom 3. Då måste vi dela 180 på 3 också. Kan man tänka, vad är 18 genom 3? Det är ju 6, va? Så pi genom 3 måste vara 60 grader. Så. Och då måste ju pi genom 6 vara 30 grader. Och vi ska mer och mer behöva komma ihåg hur vi, att vi uttrycker våra vinklar i radianer istället. Det kommer bli allt viktigare och viktigare. Och det är inte för att vi matematiker är elaka och hittat på någon konspiration för att göra det jobbigt för oss. Utan det är för att det är fiffigare. Men samtidigt kan vi ju inte börja med det här. Tänk som man går typ i mellanstadiet på. Ja, men den här vinkeln är pi tredjedelen. Kan man inte ens räkna med bråk och fråga om vad är pi? Ja, det är 3,14. Nej, det är inte 3,14. Pi är pi. Det kan bli jättejobbigt att göra det, va? Så att man börjar med de här, för de är checka för små barn. Men vi är ju typ inte barn längre nu, utan vi börjar ju bli vuxna snart. Va? Så nu är det ett sätt att bättre beskriva vinklar. Det gör vi med hjälp av radianer. Men samtidigt går det ju att motivera varför grader faktiskt är fiffigt att ha när man är lite yngre. För det blir, ja, det blir svårt att beskriva så här 2 pi är ett helt varv. Så.
Men ja, det var allt för den här genomgången. Så tack för att ni lyssnade.